Ja, jag ska ge ett exempel på sannolikhet för att två händelser ska inträffa. Ett exempel är att om man slår med två tärningar. Jag slår med två tärningar. Två tärningar. Hur stor är sannolikheten att jag exempelvis slår en summa som är 5 på de här två tärningarna? Då gör jag upp en kolumn på detta viset. Jag skriver 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är de 6 möjliga utfallen för en tärning. Och för den andra tärningen finns det också 6 möjliga utfall. 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Sen kollar jag vad som händer vid de olika utfallen. Slår jag en etta med första, en etta med andra tärningen, då får jag summa 2. Slår jag en tvåa med första, en etta med andra, så får jag summa 3. Jag fyller i de möjliga utfallen. Ett plus 3, 4, sen blir det 5, 6, 7, 8, 9. Sen blir det 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9, 10. Här har vi de 36 olika utfallen. Och då skulle jag kolla sannolikheten för att jag slår summan 5. Då kollar jag vilka fall får jag summan 5. Jo, det får jag här. Det finns 4 möjligheter av totalt 6 gånger 6. 4 möjligheter av 36 att jag slår summan 5. Kan jag förkorta till en niondel. Kan slå det på min räknare. Ungefär 11%. Så går det till när man räknar när det är två händelser som man ska räkna ut sannolikheten för. Jag ger ett exempel som vi tittar närmare på när vi träffas. Och då kör vi 4. Vi går till en glasskiosk och köper kulglass. Vi ska köpa 2 kulor. Det finns 4 olika sorter. Det finns lakrits. Det finns kolasmak. Choklad. Och polkagris. Och så är min fråga att jag gillar ju inte polkagris smaken i glass. Och då är frågan, hur stor risk är det att jag får en glass som innehåller polkagrissmak om jag tar 2 kulor? Hur stor risk är det att jag får polkagrissmak? Om jag väljer 2 kul. Han som säljer glass, han väljer helt slumpmässigt ut 2 kulor till mig. Helt slumpmässigt väljer han ut de 2 kulorna.